Länsstyrelsen vill göra jägare hemliga. Efter flera hot mot jägare som utfört skyddsjakt har myndigheten i Västra Götaland tröttnat och skriver nu till Miljö- och hälsodepartementet att de vill införa sekretessskydd för de som sysslar med skyddsjakt. Mattias Hed i Värmland är en av dem som anklagats för att vara tjuvskytt efter att ha avlivat en varg på uppdrag av polisen. Han mottog så allvarliga hot att han fick polisskydd efter att hans bil vandaliserats. Nu kan han inte längre själv åka ut på eftersök utan måste alltid ha någon med sig. Han säger till GT att han tycker att tanken med sekretess för de som sysslar med skyddsjakt är god, men att han tycker att det är tråkigt att det ska gå så långt.